Alltså ingen är ju skonad. Unga, visst det är värre för de äldre, men man kan dö ung och frisk också. Gör mycket mer än vad myndigheterna säger. Försöka kapa alla kontakter, 1 till 2 meters avstånd, inga uteserveringar eller restauranger eller. Man måste kapa alla. Tyvärr är det så. För man har ju sett Italien, Spanien, det dör ju unga också. Friska liksom. Och varför skulle vi vara skonade här liksom? Alla måste ta sitt ansvar. Du för ju ändå smittan vidare till andra. Som kanske inte kommer klara det. Så det är viktigt. Andas och känna att jag. Det var ju det tankarna gick i ambulansen. Kommer jag någonsin komma hem frisk igen? Det var ju det. Och det är det, bara känna frisk, att jag är frisk och kan andas och vara med familjen. Jag älskar er allihopa. Och vi ses snart. Jag kommer hem snart.